Det var et tag sen jeg gjorde en unboxing. Nu ska vi göra en unboxing. Det är svårt att filma. Oj. Jag ska skära mig i benet. Vad kan det vara? Lägger vi åt sidan. Bort med den. Bort med den. De som har tittat på min kanal vet att jag har en Android-box redan. En Minix 9X7. Men jag är ju inte helt supernöjd, så jag tänkte att jag skulle prova en T-Spirit S23. Jag har faktiskt ingen aning om hur den är. Den har nog lite buggar som alla andra. I början, men jag hoppas att den kan fixa det. Snabbt. Och att svenska appar framförallt fungerar lite bättre än Viaplay och sånt. Netflix fungerar ju väldigt bra på X-Kaja, men inte Viaplay och... Okej, ganska lite. Vit. De som gillar Apple-stuk gillar nog den här. För mig kommer den ju lysa helt galet vitt. Det går väl att kamouflera den, gömma den eller måla den. Printa ut ett nytt skal. Vad som helst. Det var lite lagom storlek. Jämfört med en standard Moa-kniv har vi nästan alla. Den är mindre än Minix 9X7. Ska vi se vad vi har med. Oj, en vit fjär. Ja, den känns verkligen billig. Bäring också. Det bästa med den här är att den har ingen airmode-funktion. Och det tror jag typ måste när man ska navigera runt i olika appar och sådär. I deras egna system funkar det säkert med en D-pad, men... Vit. Nej. Inget för mig, men jag hoppas att det funkar med någon av mina fjärrar som jag har. Vanlig poweradapter. Vilken fantastisk ljudutgång och bildutgångskabel. Kan vi kolla batterier. Och en quick start guide. Nu titta, framsidan. Powerknapp. Två lampor. Vad är det här? Två USB. Och... Vad är det? Är det en USB också? Varför är den så lång tid? Okej, okay, jag vet inte. Oj, ni ser inte ens vad jag filmar. En optisk. Ett minneskort. Det ser ut att vara ett micro... SD-kort, micro USB. Här har vi då en HDMI ut, standard storlek ser det ut som. En LAN-port. Power. Och en ljudutgång. Och det här är ju om man har... Jag vet, kommer inte ihåg vad det var. TV eller någonting. Det står nog här. Airlink, dual-core, TIS-remote, det är till din Android-telefon, så länge Android 4 kommer att följa på din. Jag ska kolla upp och testa och jämföra med Minix, så får vi se vad vi tycker. Tack för mig, hej då!